Ebba, du har på dig en jultröja. Yes. Nu är det jul. Nu är det jul och vi har ett riktigt bra julklappstips förstås. Mm, det har vi. Det handlar om en julklapp som jag tänker att du kanske ger till syrran. Mamma. Till dig själv. Mm. Bästa tjejkompisen. Precis, så bra. Moster. Grannen. Kusin. Ja, det handlar förstås om 101 stiltips. Vår faktiskt bästsäljande succébok som handlar någonstans om att ge någon den där extra boosten i deras garderob. Mm. Det här är en bok med 101 stylingknep, enkla tips som förhöjer din outfit. Alltså det är alla stilsäkra människors hemlighet. Hittar du här? Mm. Nu hjälper vi dig att liksom avslöja dem. Mm. Du hittar den på Adlibris.